Tjena, Simona. Och välkomna till ännu ett avsnitt av Vår levnad i djunglen. Så vi kör med Isak. Mm-hmm. Och Pave, som vanligt. Gör vi det? Och det var ett väldigt bra tag sen sist. Det var ett väldigt dåligt tag sen sist, säger vi. För det är aldrig bra att det är lång tid sen förra avsnittet. Men äntligen så har vi fått ut... Jag var bortrest. Ja, Pave har varit bortrest och sen har vi varit bortresta. Så ja, nu har vi äntligen fått upp det. Så i det här avsnittet, jag vet inte hur långt vi gjorde... Wow, vad har hänt här? Hur långt vi kom i förra avsnittet, men vi har i alla fall gjort en stor fet farm här. Och så hittade Isak Melon Seeds som jag ska planta här. Så, har någon bone meal? Har vi någon bone meal? Jag har. Bone meal är de där då. Jag ska nu fortsätta bygga på min railroad. Ja, Isak har byggt en railroad. Jag vet inte om det var med. Det var det. Okej. Okay. Och vi har 11 diamonds. Shit. Oh, nice. Det är länge sedan vi var inne på den här världen. Ja, oh, det var jättelänge sedan vi var inne på den här världen. Okej. Okay. Wow, ett halvt HP. Shit. Din mamma behöver inte skrika. Det gjorde jag väl inte. Jo. Wow, uppe här. Om ni hör någon i bakgrunden så är det min kompis. Han är hos mig just nu. Men vi var tvungna att spela in nu när vi egentligen hade tillfälle. Au. Det laggar lite grann på servern tycker jag. Jag ska ta lite mat. Tänker jag förbereda mig till. Spring! Oh, det var värsta. Värsta, vad heter det? Isak, kan du ta micken lite från din mun? Mm. Sådär. Ja. Yeah. Vad heter han där som alltid hoppar i djunglen nu igen? Tarzan, det vet Tarzan, jag väl ändå. Tarzan, ja. Tarzan. Talfel. Så. Heter han så? Tarzan, ja. Han heter Tarzan, men. Tarzan och Tarzan, saksam. Ah, zombie. Jag har bara ett stone sword. Jag har inte ens ett iron sword här. Ja, jag grillar iron nu. Bra. Vi behöver bra. Iron. Men skulle vi gå till Nedro nu? Ja, vi går till Nedro. Jag vet inte om vi har visat Nedro-portalen heller, men... Jo, det har vi väl. Jag vet inte. Eller vi har inte gått in dit. Nej, vi har inte gått in i den. Hur går man upp till huset? Wow. Varför blev du skadad? Jag tror vi har gått in i den. Men nej, det har vi inte. Vi inspelade ju in ett avsnitt utan ljud. Kommer du ihåg det? Ja. Vi råkade spela in ett avsnitt utan ljud, så... Alltså, vad går man upp till? Jag drog snabbt över, vet du det, pumpan. Så jag tror att det stod rumpa. Va? Jag drog så här snabbt över med musen på... rumpor, och så liksom stod det så här, så tror jag att det står rumpa. Okej. Normalt. Åh, fan. Fan, vad torrt. Jag behöver solkräm. Vi går in i Nedro nu. Jag har någon lite mat? Ja, eller hur? Nej, jag har ingen mat. Det är därför vi håller på att försöka växa melons. Men då kanske vi går inte vi gör. Ingen har ju plantat några, så jo. Jag tycker inte. I farmen har vi. Jo, vi har varit i Nedro här. Mm, exakt. Nedro laggar ganska hårt. Isak vet allting. Ja. Alltså, vi måste chilla emellan. Allting är så rosa i Nedro. Där är Molgans säng, Simons säng, Paves säng och Isaks säng.
Molgans. Men vad blev det då? Alltså det var ju som så här skollösa typ. Så vet du, då var det så här på skolan som vi bodde i. Så var det så här någon så lur eller har vi på typ skrämma alla med att spöket Nasse kom och ska komma och hemsöka oss på natten. Då blev vi asgraja. Att spöket Nasse skulle komma och skrämma oss på natten. Ja. Yeah. Vad ska vi göra inne i Nether? Jag vet inte, det finns inget att göra här tycker jag. Hur fick du Iron Armor? Jag gjorde det. Jag har ingen. Jag har inte glowstone. Jag måste levela. Vi borde bygga en XP-spawner. Om vi hittar en mob-spawn-grej som har, så gör vi en XP-farm av det. Mhm. Jaha. Så alltså det var as mycket glowstone här inne. Men ta det. Ja, men killar lite, det sitter jag får i taket. Lite. Har någon mer mat? Nej, inte mycket inte. Har någon taket mellan så här? Har de växt? Ja, det är en av växt bara. Men vänta, det är ny- fler seeds av den. Ja, okej, okay, jag gör det. Det var fanns inget att göra i Nether, tyckte jag. Men vi hittade en sån här... vad heter de då? Kolla, Molgans säng, Simons säng, Paves säng och Isaks säng. Men så vad heter de där då? Där Blaze finns. Nether Temple eller något sånt. Ja, men vi hittar ett sånt. Men det är liksom inget man bara hittar. Jo. Jag ska också ta göra en Iron Armor. Alla har förutom Simon. Nu har jag snart det. Och sen, jag vill ha XP. Jag vill också ha det. Mm. Jag får bone meal, är inte några här. Hur gör man skor? Ja, just det, så. Det tycker jag är lite konstigt att man gör dem så. Hur ska man annars göra dem? Typ att de sitter ihop på något sätt, jag vet inte. Har någon flint? Nej. Men det ligger en flinten stil där i om du ska ha det. Nej. Vad ska du ha då? Jag ska göra en bow. Jaha. Men det behöver man inte flint till. Jo. Eller, men jag ska göra pilar också. Mm-hmm. Den här bron är fett nice. Jag tycker faktiskt den här världen är rätt snygg. Tycker du? Vissa ställen. Vissa ställen. Fast railroaden tycker jag inte är så himla snygg. Vad fan sa du? Jag skojar, men... Du borde typ bygga med trä runt den. Varför? Så det laggar verkligen stenhårt. Vet ni vad jag inte tycker är snyggt? Nej. Simons hus. Det är bara för att jag sa att... Nej. Detta är ditt hus. Tycker du det här ser ut som ett hus eller? Nej, men det är bara för att man ska kunna komma lite längre bort. Okej. Okay. Nej, men railroaden, du hade kunnat sätta lite trä runt om den, hade varit assnyggt. Och typ fens. Kolla här, tar djunglen slut. Jag tror aldrig jag har varit här borta. Nej, men nu är du där. Yeah. Alltså varför tog inte bara med oss en minecart? Så jag startade bara med inspelningen för det var extremt laggigt. Jag vet inte varför, men det har börjat lagga som fan. Som pip. Den senaste tiden. Men nu verkar det ha fixat sig. Jag tror jag vet varför det gör det. Vadå? För att mitt Minecraft behöver mer RAM-minne. Jag ska fixa det så. Det behöver mitt med.
Varför sätter du massa gravel där? För att jag behöver flint. Okej. Så du ska hålla på så här ända tills du får lite flint? Jag har 14 flint. Okej. Men mitt hus är verkligen inte så snyggt. Nej. Eller? Va? Du lagar det. Se om det, Pave. Nej, jag tror inte att jag ska göra det. Men nu ska jag gå ner och hämta sand. Jo då. Så jag kan ha glas. Men vi har lite glas. Där har vi 20 och där har vi 30. Och här har vi 30-20. Vi har alltså 44 glas. Okej, så. Jag tror jag kan veta vad det var som orsakar läget. Om det är bättre nu så var det det. Wow, ja det är mycket, mycket bättre nu. Vad var det? Det var att jag har sån här tidtagar sak som gör att jag ser hur länge jag har spelat in. Men den laggade, så jag får försöka komma ihåg hur länge det var att spela in. Wow. Jag tar bara lite sand här då. Okej, det här får räcka. Så ja. Mycket bättre. Okej, så ska jag grilla det. Så borde jag ha tillräckligt för att sätta dit mina sista fönster. Men det finns ju glas här. Gör det. Jag är här. Jag droppar det. Va? Det är vid enchantment table. Ja, ah, där. Va? Vad bygger du hus? Är det eller? Ja. Ja, mellan ja. Som växt någonting. Ja, en har växt. Men inga mer då. Ja, men inte de på. Man måste ha ljus på dem väl? Mm. Ja, det måste du väl, tror jag. Mm. Har någon lite facklor? Men var ska man sätta det här bak då? Så jag varannan sätter. Alltså jag dör. Varför då? Med vad då? Vi har ingen mat. Ingen har mat. Jag har en grillad beef. Om det är nödfall kan du få den. Det är nödfall. Okej. Okay. Oj. Kom här då, var är du? Jag är här nere. Jag kastar ner den då. Kom hit. Där, kollar du. Fast det hjälper egentligen ingenting. Där kom den. Det hjälper egentligen inget. Jaha, är den tom? Tom? Ja. Jaha. Så det hjälper egentligen inget. Okej. Okay. Men det slutar dö i alla fall. Ja, men jag har redan dött så mycket man kan. Jag kan i alla fall springa. Men här, jag kan grilla en biff åt dig.